Klart. Ett. Två. Kör. Och då har vi igång finalen i Stora Skånecupen Bergkaratenbygg. Och alldeles strax så passerar lillen Ellen Svensson här förbi måldomartornet med två varv kvar. Följs av häst nummer två Estelle Linnea Oliverfalk. Sen har vi då Flimra Britta Lönner som har fått Engdalas junior på utsidan. Och där följer även BBS Lea Katarina Hall. Vi har namnlösa Amanda Frick. Mysella, Selina Sylvander, Ekslets Island, Ida Persson, Lolita Dar, Nathalie Elofsson och slutligen även Musslan och Paula Kristensson. Då blir det växling fram i täten efter att det har blivit en galopp för lillen. Och då är det Estelle och Linnea Oliverfalk som har tagit över ledningen. Men snabbt kommer där Engdalas junior Tilda Andersson som ju vann det andra försöksheatet i fredags. På tredje plats har vi Flimra med Britta Lönner. Och så tror jag det är namnlöse som kommer snabbt där med 1,5 varv kvar är uppe på fjärde plats med Amanda Frick. Jag ser även Katarina Hall med BBS Lea på väg framåt i andra spår. Och vi ser att hela startfältet har tryckts ihop ganska ordentligt. När nu då de bakhästarna har fått upp farten. Men fortfarande är det häst nummer två Estelle. Linnea Oliverfalk. Nej, det är det inte. Förlåt mig. Det var Engdalas junior Tilda Andersson som tog över ledningen. Men vi har Estelle på utsidan nu som har kommit tillbaka och utmanar lite grann här. När de nu passerar alldeles strax med varvet kvar. Men det är Engdalas junior Tilda Andersson som håller ledningen för Estelle Linnea Oliverfalk. Och så namnlösa Amanda Frick. Vi har Flimra Britta Lönner. BBS Lea, Katarina Hall, Mysella, Selina Sylvander som har fått Lolita Dar, Nathalie Elofsson på utsidan. Och så har vi Musslan med Paula Kristensson. Fram i ledningen fortfarande Tilda Andersson med häst nummer 4, Engdalas junior som fortfarande har Estelle, Linnea Oliverfalk på andra plats. Och så har vi namnlösa Amanda Frick. Och vi har Flimra Britta Lönner. Och så bakifrån där, ja, vi har BBS Lea Katarina Hall. Och sen har vi då, de är lite längre tillägg, Lolita Dar, Nathalie Elofsson och Musslan Paula Kristensson. Och så Selina Sylvander. Med Mysella. Halvvarvet kvar, fortfarande Tilda Andersson i ledningen. Engdalas junior men har nu fått namnlöse uppe i rygg med Amanda Frick. Och så har vi Estelle Linnea Oliverfalk ett par längder bakom där. Och nu har också då misstänker att det är diskvalificerad nummer 1, lillen Ellen Svensson. Lolita Dar är på väg framåt. Nathalie Elofsson är uppe nu på tredje plats och har bredvid sig Musslan Paula Kristensson. Och det ser ut att kunna vara fyra hästar som gör upp om det här. Fortfarande är Engdalas junior Tilda Andersson som håller ledningen före namnlöse. Men väldigt snabbt kommer nu Musslan med Paula Kristensson och utmanar ordentligt här alldeles innan loppet. Och det är stenhårt i mål. Men det blir häst nummer 4 som håller undan. Engdalas junior Tilda Andersson. Alldeles före Musslan Paula Kristensson vars spurt bara räckte till en andra plats. Kom otroligt snabbt sista 100 metrarna. På tredje plats namnlöse Amanda Frick. Sen hade vi Lolita Dar med Nathalie Elofsson. Vi hade Estelle med Linnea Oliverfalk.
Sen är jag lite osäker på ordningen där.